farfar, han blåser en trött trombon. Han sitter på hemmet, två kvarter härifrån. Han blåser inte Haydn, han blåser inte Bach. Han har kvar sin sköna feeling för gammal jazz. Han är 80 år gammal men ung i sin själ. Han spelar hela nätterna och därför mår han väl. Och framför sitter Agnes, Agda och Katrin. Och hörlurarna sprakar, det är livets medicin. Ja, det är livets medicin. Från vinden hörs hans toner i natten ljuda fram. Där kommer hela gänget, de vill vara med om ett jam. Där kommer Axel Nordlund, där kommer Elin Spjut. Där kommer Elsa Kvarnsjö med sin syster Rut. De bär sina kläder från ungdomsdag. Och känslan att få stoppa, att få giga sitter kvar. Snart böljar hela vinden, man hör ett väldigt brak. De blåser farfar bort hela hemmets tak. Ja, det är livets medicin. Take it farfar trombon. Följa vidare och klockan den slår tre. Axel viskar till Rut, du kan väl hänga med. Rut hon blir generad och slår en liten lov. Hon svarar lite skäms, det är din hjärtekrossa bov. Här dansar man Charleston, här dansar man stepp. Här dansar man tango och ingen hänger läpp. Och alla tackar farfar för hans gångande spel. Och klockan slår mot morgonen och alla lever väl. Ja, det är livets medicin. Yeah.